Okej. Jag ska alltså prata om några tankar som jag hade kring en annan filosofs tankar. Och som jag skrev om i senaste numret av Sans. Jag kan tillägga att jag kan prata lite mer om mig själv sen. Men i alla fall, så jag skrev de här tankarna om filosofen Alain de Botton. Han är väldigt populär faktiskt. Hans insats kan man säga ligger mest i det populära, liksom spridandet av filosofiska idéer och tankar. Han har skrivit en bok som heter Filosofins tröst, någonting sånt. Och han har också pratat om arbetets filosofi och så vidare. Så han är väldigt populär och en oerhört karismatisk person. Alltså om man har sett honom föreläsa så dras man med. Han är till och med mer karismatisk än vad jag är när jag inte är nervös. Men så jag tycker att hans tankar är värda att ta på allvar. Och hans bok som just handlar om det här begreppet som han har lanserat, ateism 2.0, kommer ut på svenska nästa år. Den kom ut på engelska i år. Men innan jag... Jag kan säga så här. Hans poäng i den här idén är att vi kan och bör kombinera den religiösa pedagogiken med det humanistiska budskapet. Så det är idén. Och jag tror att hela den här idén är djupt vils, alltså den är helt fel. Den är liksom, ja, helt fel. Och jag kommer gå igenom varför jag tycker det. Och jag tänker att jag ska försöka prata ganska lite tid så att vi kan ha en diskussion. För jag tror att några av er kanske inte håller med mig. Utan är mer sympatiskt inställda till de Botons resonemang. Men låt mig börja med att definiera saker och ting först. Så, vad menar jag med religion? Och jag menar med religion någonting bredare än vad man normalt sett använder begreppen på. När vi tänker på religion så tänker vi på islam och kristendom och judendom och buddhism och så vidare. Alltså system där det finns en gud och någon form av prästerskap. Jag vill använda begreppet religion bredare, ungefär så som den används inom den socialpsykologiska och religionspsykologiska litteraturen. Inom den här litteraturen så är religion ett system av tankar och berättelser som binder samman en grupp på ett sätt som får den här gruppen att känna stark solidaritet gentemot varandra. Låt mig ge exempel för att förklara vad jag menar. Nationalismen är en religion. Så vad gör nationalismen? Vad är svensk eller amerikansk eller sovjetisk nationalism? Nationalism skapar en solidaritet mellan människor som råkar bo i ett visst land eller ett visst område. Genom att skapa berättelser om den här gruppen. Genom att skapa, och vissa av de här berättelserna är sanningsenliga. Andra berättelser formas för att liksom ena de här människorna. Om ni, till exempel i den amerikanska skolan så talar man väldigt mycket om just grundandet av USA. Och de här grundarna tillskrivs nästan mytiska egenskaper. Och som utomstående kan det vara ganska lustigt att läsa om George Washington så som han beskrivs i USA. Skrivs som någon slags halvgud nästan. Andra saker som är centrala för religioner, till exempel religionen AIK, är att man har symboler och idéer som särskiljer de som tillhör gruppen från de som är utanför gruppen. AIK-are menar att de har i kraft av att vara AIK-are en särskild status och att personer som inte är AIK-are har en annan status. Det här betyder förstås inte att man tycker att personer som inte är AIK-are bör dödas eller någonting sånt. Men det finns ändå en tydlig uppfattning om att det finns en viktig skillnad mellan en AIK-are och en icke-AIK-are. Så med den här bredare definitionen av religion så kan det finnas sekulära religioner. Till exempel AIK är en sekulär religion. Ingen AIK-are tror att det finns en AIK-gud och så vidare. Så det är bara för att vara tydlig för det. Vad är då religiös pedagogik? Jag har varit inne på det här. Och det här är någonting som Alain de Botons bok handlar om. Och som man gärna talar om ganska mycket.
Religiös pedagogik handlar om att förmedla centrala idéer i den här religionen via sätt som inte direkt tilltalar vårt förnuft. Som inte direkt talar till vårt förnuft. Ta en sån sak som en religiös predikan. En religiös predikan, förr i tiden var det ju rent på latin, så det gick liksom inte att ifrågasätta vad prästen sa. Men en religiös predikan inbjuder inte till att publiken ska ställa frågor. Den religiösa predikanten använder sig av ett retoriskt språk, inte som mitt tråkiga definierande av saker och ting, och prata klart och tydligt och så vidare. Den religiösa predikanten använder sig av ett retoriskt språk. Man förväntar sig att folk hurrar i vissa typer av religioner. Det finns liksom en social interaktion mellan den som talar och de som lyssnar, som är sådana att de som lyssnar, det blir väldigt svårt för dem att ifrågasätta talaren. Både liksom rent konkret men också i sina huvuden. Religiös konst är inte konst som modern konst är idag. Modern konst idag är provocerande, den ställer frågor, den får oss att tänka i nya banor, eller försöker få oss att tänka i nya banor. Religiös konst illustrerar bara religionens historia eller religiösa poänger. Sixtinska kapellet är inte någonting som någon blir provocerad av. Sixtinska kapellet skildrar ett avsnitt ur skapelseberättelsen. AIKs symboler och ikoner och den konst som AIK konst, men ja, det som produceras av AIK är inte till att provocera, utan det är till för att förstärka budskapet, förstärka gruppgemenskapen. Religiös pedagogik inbegriper också kroppen. Och vi vet från modern pedagogik hur viktig kroppen är för att vi ska kunna lära oss saker och ting. Vi är väldigt kroppsliga djur och kroppsliga varelser. När vi går igenom ritualer i livet, till exempel det rituella badet i judendomen, nattvarden, när vi slänger oss på golvet i bön och underkastelse under våra gudar, då går det här budskapet mycket, mycket djupare in i våra kroppar. Den religiösa pedagogiken, genom att ta ritualen och kroppen till hjälp, förmedlar ett budskap, men inte genom att presentera argument för den, utan genom att uppmana till vissa rörelser som sedan liksom får oss att ha vissa uppfattningar. Så det här är det klassiska för religiös pedagogik. Mot den religiösa pedagogiken, mot religionen, skulle jag vilja ställa någonting annat. Och det är nämligen upplysningsidealet. Så vad är upplysning och vad är upplysningsidealet? Jag måste säga att jag förutsätter att ni är alla välvilligt inställda till upplysningsidealet. Så jag ska inte övertyga er om att det kan vara en bra idé att vara anhängare av det. Men för mig är upplysning någonting ganska snarlikt det som Kant formulerade i sin klassiska skrift Vad är upplysning? Det är ett bra exempel på en klar och tydlig rubrik. Liksom. Vad är upplysning? Här kommer definitionen. Så här skriver Kant. Upplysning är människans farväl till sin självpåtagna omognad. Omognad är oförmågan att använda sin intelligens utan att vägledas av andra. Sådan omognad är självpåtagen om den inte orsakas av bristande intelligens, men av bristande målmedvetenhet och mod. Finn mod att använda ditt eget förnuft är därför upplysningens motto. Okej, så vad betyder det här? Kant, det här är den unge Kant. Den unge Kant skrev väldigt vackert och väldigt så här fint, men inte alltid så tydligt. Den sena Kant skriver motbjudande, men otroligt, otroligt klart i alla fall. Eller av sig, det är en sanning med modifikation. Okej, så vad menar Kant här? Eller hur tolkar jag Kant? Vad Kant säger är att det här är ett ideal. Upplysning är inte någonting som är enkelt för oss att uppnå. Det är någonting som kräver stort mod och stort målmedvetenhet och stor energi av oss som personer. Det handlar faktiskt om att kunna närma sig en fråga eller en idé på ett icke-religiöst sätt. Till exempel, när jag var ung
så var jag med i en religiös organisation som heter Ung Vänster. Ung Vänster är precis som AIK och som nationalismen i USA och i Sverige och Sovjetunionen en sekulär religion. Så vi fick lära oss massa saker om hur samhället var och hur det inte var. Och vi fick lära oss att alla som sa emot det här var anhängare av kapitalets, var kapitalets lakejer och vi var hjärntvättade och nu ska vi lära oss sanningen. Okay. Det här är inte ett sätt att lära sig på som är förenligt med upplysningen. De ungvänsters sätt att lära ut är inte förenligt med upplysningen. Varför? Jo, därför att istället för att säga till nya deltagare, okej, okay, tänk själva. Så här ser vi på saker och ting. Det här är Marx. Det här är Adam Smith. Och det här är John Maynard Keynes. Så här sa Socialdemokraterna. Så här säger Moderaterna. Tänk själva. Vilka argument finns det här? Hur kan man granska det här kritiskt? Kolla källorna. Ja, istället så går man in och säger på ett extremt propagandamässigt sätt. Så här och så här är det. Allting annat ni har hört beror på att man försöker hjärntvätta er. Och jag menar att det är problematiskt. Det är klart att samtidigt så vill jag ge det här till Botton. Att det är oerhört svårt. Jag menar, om Ung Vänster hade sagt så här till mig till en, som 16-åring, då hade jag aldrig kommit tillbaka. Det är ett faktum. Som 16-åring var jag helt enkelt inte redo att ta ansvar för min intellektuella heder. Jag hade inte modet och målmedvetenheten att ställa kritiska frågor, att ifrågasätta mina uppfattningar och att ha ett, att liksom närma mig upplysningsidealet. Jag vill gärna tro att jag har påbörjat den här resan idag. Och att de uppfattningarna som jag har, även de allra mest basala uppfattningarna jag har, är öppna för revision. Okej, så det här är alltså skillnaden, så som jag uppfattar, mellan upplysningsidealet och det religiösa idealet. Så vad Alain de Botton vill göra är att han vill förmedla upplysningens sanningar, alltså vetenskapliga fakta, på det här religiösa sättet. Så han tycker att moderna museer, universitet, ABF ska istället för att anlita seminarieledare som har seminarier med folk, jag har faktiskt jobbat här som seminarieledare själv, och istället för att ha svåra konstiga konstverk som bara ställer massa frågor och är provocerande, så ska de förmedla vetenskapens sanningar. De ska säga, jo, människor är djur och alla djur är maskiner, ergo alla människor är maskiner. Allting består av materia och energi. Det finns inga gudar. Moral, sekulär moral är möjlig och bör baseras i människors och djurs välbefinnande. Alla de här sakerna som ni känner till säkert. Alla de här sanningarna ska upprepas och bankas in och förkroppsligas i ritualer. Därför, argumenterar Botton, det är det mest effektiva sättet att sälja det humanistiska och upplysningsbudskapet. Och jag håller med honom. Det är det mest effektiva sättet. Det är därför reklamfirmor aldrig säger, här är en produkt. Fundera kritiskt nu på om du behöver den här produkten. De säger istället, här är en produkt och här är en naken kvinna. Och då ska det här, och den här nakna kvinnan ska på något sätt förmedla att om jag köper den här produkten, då kommer jag på något sätt också köpa den här kvinnan eller någonting sånt. Det är klart att det är effektivare med religiös propaganda och religiös pedagogik. Det är det man använder inom reklamen. Men jag menar att problemet är att om man använder sig av den, då har man missat poängen med upplysningen. Jag tycker att Brian i Monty Pythons film Life of Brian, har ni sett den? En mycket bra film. Ja, den är väldigt sevärd av många skäl. Men ett skäl som jag tycker är värt att nämna i det här sammanhanget
är just den scenen där Brian säger till den här stora folkhopen som bara vill dyrka honom. Han vill inte alls bli dyrkad. Han säger så här: nej, you're all individuals. You have to think for yourselves. Och alla svarar med en röst: yes, we are individuals. We have to think for ourselves. Det är väldigt roligt. Av många skäl. Men jag tycker att det illustrerar verkligen problemet här i Alain de Botons idéer. Alltså, han vill på något sätt säga till alla, ni är individer. Ni kan tänka kritiskt och förvänta sig att alla ska svara på samma sätt då. Problemet är då att man har missförstått idén med upplysningen. Idén med upplysningen är inte uppsättning fakta. För det är klart att jag håller med om att vi är djur och att alla djur är maskiner och att det bara finns materia och energi och så vidare och så vidare. Men poängen är att upplysningen inte är en uppsättning fakta som vi ska lära oss. Utan det är en metod. Det är ett sätt att närma sig de här faktorna. Jag menar, imorgon så kanske det kommer att komma ett nytt faktum. Det kanske inte alls bara finns materia och energi. Det kanske finns, jag vet inte, förblurb eller vad som helst. Någonting annat konstigt. Och då får vi helt enkelt lära oss det. Därför att metoden, vetenskapen, säger till oss att ja, men saker och ting händer och vi måste byta åsikt när vi får ny evidens. Och det är det jag vill förmedla, att det är det som är viktigt. Och det är svårt, jag vet. Men det är ett ideal och det är värt att uppnå. Jag tror att jag stannar där. Tack. Jag ska stänga av den här.